Välkommen till Monkey Mindset, en podcast som framförallt handlar om mental träning. Jag heter Daniel Sjöstedt, jag är mental tränare och föreläsare. Det här avsnittet kommer att handla om mål. Tidigare så har jag pratat lite om eventuella fallgropar med mål, men mål är ju någonting som väldigt många jobbar med, både privatpersoner och företag. Så här och nu kommer jag att lägga fram en struktur, eller ett förslag på en struktur som du kan använda när du sätter mål. Mitt exempel kommer att vara stort och visionärt, men du kan ta det jag säger och applicera det på det som du vill göra. Alltså plocka ner det om det behövs eller skala upp det om det skulle behövas. Och du kan förstås också lägga till eller ta bort precis som du vill. Det jag presenterar är som sagt bara ett förslag. Att sätta mål är ingen vetenskap. Erfarenhet är att det är otroligt svårt att sätta stora, långsiktiga mål. Eller inte så svårt att sätta dem kanske, men det är svårt att orka jobba för att uppnå dem. Dag ut och dag in, varje vecka och varje månad och kanske till och med under flera år. Det krävs en inre drivkraft som ganska få har. De allra flesta av oss, vi tappar förr eller senare blicken på bollen. Vi slukas upp av vardagen och det här målet blir mer till en vag önskan. Den här metoden försöker att ta bort den risken så gott det går. Och det här är ingenting du gör på en timma. Utan att sätta mål på det här sättet som jag ska beskriva, det är ett omfattande arbete som tar tid och varje steg är krävande och kräver reflektion. Du skriver, reflekterar, skriver lite mer. Det låter kanske till och med det du har kommit fram till eller det som ni har kommit fram till om ni jobbar i en grupp. Vila ett tag och sen så ser ni om det fortfarande gäller när ni plockar fram det igenom några dagar. Och du eller ni gör det här tills du har någonting som känns rätt, som är i linje med dina värderingar. Och istället för att bestämma målet det första du gör, så kan du arbeta dig fram till dina mål genom att utgå från din önskade verklighet. Så det första steget, det blir då att definiera var du vill vara inom en viss tid, i mitt exempel 5 år. Så du behöver då definiera var du vill vara om 5 år. Hur ser ditt drömliv ut om 5 år? Och i det här läget så bryr du dig inte om huruvida det du kommer fram till är realistiskt eller ej. Utan beskriv bara ditt liv så detaljerat du kan. Ta med så många aspekter av det som möjligt. Hur ser det ut där du bor? Vilka ägodelar har du? Vilka vänner har du? Hur ser du ut? Vad tänker du på dagarna? Vad gör du på dagarna och känner du? Allting du kan komma på. Och det här, den här delen kan ju, som du hör då, bli hur omfattande som helst. Men när du känner att du är klar så tar du den här bilden av ditt drömliv och utifrån den så plockar du nu ut ett antal konkreta mål som behöver uppfyllas för att du ska kunna komma dit du vill vara. Sedan så skriver du ner vad varje mål skulle ge dig. Varför behöver du uppnå det? Och vad skulle det betyda för dig? Varför är det viktigt för dig? Och försök att knyta det här till känslor. Ge det inte bara en monetär betydelse. När du har gjort det här för varje mål så ska du arbeta dig bakåt i tiden för vart och ett av dina mål. Du vet vad du ska vara om 5 år och du vet varför, alltså vad det skulle betyda för dig om du uppnådde det. Och nu så skriver du ner vad du behöver vara om 4 år för att det här målet ska kunna vara uppnått om 5 år.
hur långt på vägen behöver du ha kommit. Försök att vara lika noga här som du var tidigare. Beskriv i så många detaljer som du kan och ta med känslor om det är möjligt. Och när du har gjort det så går du ner på 3 år. Var behöver du vara om 3 år för att du ska kunna vara där du just har beskrivit att du ska vara om 4 år? Vilka tidsintervall du väljer är förstås upp till dig, men jag kan rekommendera att du först tar år för år och sen när du kommer ner till 1 år så tar du sen 6 månader och sen tar du 3 månader och sen går du vecka för vecka ända fram till du kommer ner till nutid. Till slut så ska du alltså vara nere på en detaljerad plan för vad du behöver vara nästa vecka för att det här målet ska kunna vara uppfyllt om 5 år. Och vad du har gjort nu, det är att du har skapat en massa delmål. Nu är det dags att göra en handlingsplan. Och hur lång den här handlingsplanen ska vara, det är ju en smaksak. Men jag tycker att 3 månader är ganska rimligt. Då ska du alltså kunna specificera vad du ska göra varje dag under de kommande 3 månaderna för att du ska kunna nå dina delmål på utsatt tid. Och till slut så kommer du då att kunna komma ner på vad ska du göra imorgon eller det datum arbetet mot ditt mål börjar. Och det är först nu som du kan se om den här planen är realistisk eller ej. Kan du göra det du säger att du ska göra imorgon? Och framförallt, kommer du att göra det? Du behöver jobba igenom varje mål så här. Och som du förstår så är det här ett väldigt omfattande arbete. Och förhoppningsvis kan du nu se att samma handlingar hjälper dig i flera av dina mål. Och om din lista av mål är för lång så kommer du nog att behöva prioritera bort vissa saker. Sådant som det helt enkelt inte finns resurser för. Och du behöver troligen också sätta målen i någon typ av kronologisk ordning. Vissa saker kanske behöver bli gjorda vad gäller ett mål för att du ska kunna gå vidare till en ny fas vad gäller ett annat mål. Alltså du går in i en typ av projektledningsfas. Så vad du har när det här jobbet är klart, det är ju då för det första en vision. Du har en bild av var du vill vara, vad du vill känna vid en viss tid i framtiden. I mitt fall här då 5 år. Och sedan så har du jobbat dig ner tills du har en mycket detaljerad plan hur du ska kunna arbeta de 3 första månaderna för att nå dit. Och som jag sa i början så tror jag att du skulle kunna använda den här metoden på i stort sett allt, oberoende på vilken vision eller vilket mål du har. Och kanske så behöver du inte göra det lika noggrant som jag har beskrivit här. Men om vi funderar på vad mål och visioner egentligen är, minst om vi pratar om stora mål och visioner, så är det någonting som kommer att guida dig i livet. Så om du kommer att låta den här visionen, de här målen, styra dig de kommande 5 åren, är det då inte värt att lägga lite tid i början? Dels för att öka chansen att lyckas, men också för att se om det är värt det. Är du redo att lägga ner den tid och den möda som krävs? Och här återkommer jag återigen till känslorna. Det är därför det är så otroligt viktigt att det du gör knyts till känslor och värderingar. För när bakslagen kommer, och vi vet att de kommer, och när du vill ge upp, så behöver du ha ett skäl att fortsätta. Ett skäl som är starkt nog. Jag vill ge mina barn bästa möjliga förutsättningar i livet. Det är ett exempel på ett ganska bra skäl. Ett skäl som har potential att övertyga dig om att inte ge upp. Jag vill ha en värsting BMW. Det är troligen, inte helt säkert, men troligen inte ett lika starkt skäl i just den stunden. Det är det som svårast. Men
Dock så kan de bakomliggande känslorna som BMW:n symboliserar vara ett bra skäl. Och då är det viktigt att du kan ta fram dem. Du vill göra skillnad till exempel. Eller du vill bli erkänd som en skicklig yrkeskvinna eller yrkesman. Eller att du vill utmana dig själv till max. Se hur högt du kan komma. Eller hur stort företag du kan bygga. Bara som exempel. Och bilar och prylar, det kan ju då fungera som symboler för det. Och i nästa avsnitt så kommer jag att prata vidare om det här. I första skedet, det som vi har gjort hittills, så ser ju allt ut som en rak linje. En vecka, en månad, ett år, två år, tre år och så vidare. Men så kommer det ju inte att se ut i verkligheten. Det kommer att gå bra ibland, dåligt ibland. Och den här planen kommer att behöva revideras. Och då måste vi ha bestämt i förväg för hur vi ska förhålla oss till det. Jag kommer inte att kunna få med alla detaljer och nyanser i de här poddarna. Men förhoppningsvis så kan du få lite tankar och ta med dig någonting. Du vet väl att du kan få det som du behöver för att komma igång med mental träning av mig, och det kostar inget. Om du signar upp dig för mitt nyhetsbrev på www.monkeymindset.se så får du de fyra ljudband som ingår i min app som heter Mental träning. Och ljudbanden, de heter Slappna av, Gå djupare, Målbilder och Självkänsla. Tack så mycket för att du har lyssnat, och om du gillade det du hörde så skulle jag uppskatta en recension på iTunes. Det hjälper nämligen att sprida den här podden. Det var allt för den här gången. Vi hörs snart igen.